Eller det hade blivit ordnat på något sätt. Ja, precis. Kändes som att det var klart. Ja, just det. Det är här man betalar. Det här? Ja. Nej. Jo. Nej. Nej, det är det inte. Nej, det måste vara här. För du, kassan, var är den? Var? Här. Den runda. Alltså runda, ja, du är rätt då. Vad sa du? Om du kan läsa på dig och både lyxa dit och larma av och sen så kommer tillbaka med byxorna. Då måste ha byxorna och larma av kassan då, för jag kan inte bara göra det med byxorna på. Var har du larmet? Du sitter här på baksidan och man måste göra det där över disken va? Så att jag kan inte bara knäppa upp byxorna. Lycka till! Välkommen tillbaka! Va? Välkommen tillbaka. Ja, jag har en kund som ska gifta sig på måndag. Så kan du bara gå fram och dricka. Ja. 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 Varsågod. Sudda. Har han betalat redan? Nej. Och hans kort ligger där, så nu vet. Oj då. Kan du gå och lämna den sen eller? Ja. Ska du äta där borta? Tack så mycket.
Ben bir lemler var. Şöyle seyir. Kendine ekleyin. Hı? Ursäkta, finns det här? Nej. Det var.